Den amerikanske före detta säkerhetsrådgivaren Michael Flynn är frikänd. Programledaren för Fox News Sunday Mornings Futures, Maria Bartiromo, hon twittrar att Ericsson och Nokia är två företag som måste så att säga ses över av USA och amerikanska intressen. Det är varmt så in i helvete. Det är fredagen den 26 juni och det är dags för fredagsmys. Ja, och händelserna utvecklas i en rasande takt. Och den ena veckan blir det aldrig den andra veckan lik. Och vi har nu kommit till slutet på den här veckan i alla fall, innan helgen. Och vi kan väl säga så här, den här veckan så kom det fram att Petro Dolashenko och Joe Biden, de hade påsar ihop och det gällde att gynna Joe Biden. Det här kommer naturligtvis inte att påverka Joe Bidens presidentvalskampanj i någon mer positiv bemärkelse. Det vet han mycket väl och det vet nästan alla andra också. Och ja, som jag sagt tidigare, det vore oerhört märkligt om Joe Biden ens dök upp på startlinjen när det väl beger sig. Det har vi lite svårt att föreställa oss, helt enkelt. Och vi kan väl dessutom säga så här att det här är ju inga, så att säga, nyare grejer överhuvudtaget. Vi kom över en video häromdagen på Said Hassan Nasrallah som pratade om John Bolton och liknade honom vid en seriefigur. Och vi tycker om John Bolton, tycker han är jätterolig alltså. Och ingen har väl gjort så mycket för Donald Trumps popularitet som han har gjort egentligen då, va? På sitt lite bakvända vis skulle man kunna säga då. Men som sagt, det här handlar om strategisk reflexiv kontroll. Att styra opinionen i steg genom att till exempel göra för stark signalering och så vidare. Att hävda att Israel ska annektera Västbanken. Det, man är ju ganska så säker på att när man säger något sånt som en världsledare då, så får man upp hela, ja, hela världsopinionen på tå helt enkelt. Det vill de inte veta av minsann. Så går det till när man engagerar då alltså. Ja, och vad händer då med det här? Jo, det är klart att när Mike Pompeo, som är då en gammal CIA-chef och We steal, we lie and we cheat. Det var vad han lärde sig där. Och till och med vid West Point då, säger han ju. Så ja, när han säger så här att det är helt upp till Israel om man vill annektera Västbanken eller inte. Det är ett typiskt sånt exempel. Så flinar han från öra till öra och tycker det här är jättekul. Och det tycker vi som förstår. Ja, det är asroligt alltså. Det är lite skämtsamt så här. Men det är ju aldrig så. Det skulle, för det här skulle ju liksom ta en ände med förskräckelse. Så det kommer inte, bli något bra alls alltså. Inte ens Sverige kan hålla med nu. Som ändå har spelat emot i det här då. För att hålla sken. Eller liv i teatern då. Och det kan man väl säga så här att när de här domarna nu och rättegångarna börjar komma igång så kommer det naturligtvis bli på ett annat sätt mot vad som tidigare har varit. För det har utsetts domare i en omfattning som aldrig har förekommit i amerikansk historia tidigare. Och det beror ju på det här systemet är väldigt gammalt och man har ju så att säga kört vidare för att det ska kunna köras vidare. Men det är det slut med nu. Och det kommer att visa sig ganska så omgående. Helt enkelt. När Michael Flynn då blir friad så innebär det att han och sin sida inte har massa avtal som tystnadsplikter som han har förbundit sig att hålla fast vid då i det här. Som han har haft tidigare då från den här överenskommelsen han hade med justitiedepartementet. Och den här vill man ju helt enkelt inte från justitiedepartementets sida slänga bort, va? För det kommer ju naturligtvis bli ett bollträ direkt i så fall för demokraterna. Så det går inte, utan man har så att säga låtit det här hålla sitt due process då. Alltså det måste ha sin gång. Men så
sin processuella gång. Och nu är vi framme vid den punkten och nu kan han så att säga börja prata om vad han vet. Och han vet ju som sagt var liken är begravda till väldigt stora delar. Kanske till och med till alla delar. Det är möjligt. Ja, inte i alla delar på hela jorden, men i alla fall inom amerikansk underrättelsetjänst så vet han en hel del. Så mycket kan vi säga. Och det här kommer ju naturligtvis få en massa konsekvenser och det i sin tur då leder ju till att nu ökar ju då pressen på hormedierna i Sverige till exempel då. Och en gammal trotjänare som Bert Sundström då, han för SVT, han är ju liksom inget i geni i något avseende, men allra minst moraliskt då naturligtvis. Så. Och ja, han beklagar sig då över att Ryssland på något vis gör gällande att Sovjetunionen var faktiskt de som besegrade Nazi-Tyskland och offrade mest folk för att göra det så här. Det är ju, ja, det så att säga, allt handlar om att Putin till varje pris måste hålla sig kvar vid makten är då Sundströms förmenande. Såna här jävla clowner blir vi nog kvar med en bra stund. Så är det ju. Det kommer inte ta 5 minuter att rensa ur. Men de kommer att få fly hals för huvud vad det lider. Det är helt säkert. Och jag tror att när en sån sak som vi var inne på Israel här. När Dershowitz, då en amerikansk juridikprofessor, säljer ut Ehud Barak, för detta israeliske premiärministern, så är väl det tecken på just att det håller på att ske. Det här gör ju inte Dershowitz för han har liksom, det gör han för att rädda sitt eget arsle helt enkelt. Så man, i någon mån är han lite rädd om det då. Det är han lite öm där bak kanske. Vad vet jag. Men det verkar i alla fall ganska uppenbart att han i någon mån tycker att det är bra att sätta en för detta israelisk premiärminister. Annars kan man ju tänka sig att det skulle man kanske låta bli då, om man inte hade väldigt angelägna skäl då. Han kommer naturligtvis göra gällande det rent juridiskt och han rätt ska vara rätt, men ja, det må vara som det är med den saken helt enkelt. Det är naturligtvis tråkigt för den djupa staten och det är bra för resten av världen. Och, men det här med högförräderi, det är väl svårt att tro att man ska kunna sätta Obama på i alla fall. Däremot Joe Biden kommer säkert få en hel del problem i och med att det nu är fastställt att han och även Obama visste om hela den här historien med avlyssningen av Michael Flynn och hur de här FISA-ansökningarna har gått till. Det kommer naturligtvis inte bli så där väldigt bra att man har gjort den hela den här kontraspionageundersökningen på falska grunder då med politiskt syfte. Det är ju så att säga den största politiska skandalen under ett par hundra år i alla fall. Och i andra änden på det här så driver Donald Trump politik och precis som vi har sagt så kommer han dra sig tillbaka ur Tyskland och nu börjar det bli tal om halveringar av truppbeståndet och en del av de trupperna kommer alltså att omplaceras till Polen givet att Polen alltså betalar för det. Och ja, vad ska man säga? Det kanske inte är så där jätteroligt att betala trots allt när det kommer till kritan. Och en hel del av den polska befolkningen kommer säkert tycka att det går väl lika bra utan då, om det ändå inte var gratis. Och det innebär ju att det blir lite försvagningar i så att säga, den delen, eller i Atlantpakten, i alla fall i den delen. Och det blir ju inte sådär skitmycket bättre när Japan överger då det här fantastiska EG-systemet som är kompatibelt med svenska Global Eye och de svenska delarna av det här krigsledningssystemen. Och det säger väl vad det säger egentligen om hur, vem som sitter var och bestämmer vad i det här helt enkelt. Och när det här nu kommer upp då så dras det ju till sin spets lite mer och då kommer man ju skruva upp retoriken och då gör ju Donald Trump följaktligen så att han säger då att Tyskland är skyldiga en enorm massa pengar till USA i sådana här NATO
förehavanden och som de inte har betalat för under årens gång. Och det här är naturligtvis med ett syfte. Och de som spelar med i det här spelet nu, de vet vad det här är för spel. Och de förstår vad det här ska leda till. Så det är så att säga, det har varit i säck innan det kom i påse det här nu. Det vi ser spela ut sig framför oss då. Och då visar det sig då naturligtvis i andra änden när de här, jag ska säga, transkriptioner så kommer fram med Poroshenko och Biden, så visar det naturligtvis så att följdriktigt den här kontraspionageundersökningen eller operationen som satt igång, Crossfire Hurricane där, så den har då den här Peter Strzok lett. Och då har hans anteckningar kommit upp på bordet nu i dagarna. Och det är väl svårt att neka till att de styrker den här tesen då. Det är ju precis vad de gör nämligen. Så det finns inte heller så där våldsamt mycket att säga. Och det, man säger då inom amerikansk journalistik att, eller de som är på den andra sidan i alla fall, de säger att det är det största enskilda missbruket av makt som har synts överhuvudtaget inom modern politik. Och så kom den här torktrasan igen. Ja, och det är väl inget sådär jättebra läge. Men lite stöd har ju då amerikanerna, eller djupa staten i alla fall, i även det republikanska partiet som kliver fram nu att de kommer minsann rösta på Biden. Och då kan man väl säga så här, när de inte klarar av att hålla den här kulissen längre utan måste kliva ut och göra så öppet, då är ju handlingsfriheten rätt så beskuren kan vi konstatera. De har inte så många alternativ än att öppet gå ut mot sitt eget partis president. Då är det så att säga, då är det inget spel bakom ryggen kvar, utan nu är det öppet spel så att säga som gäller. Så i den delen har vi kommit till en så att säga vattendelare då. Och man kan väl säga så här att när de börjar säga att han är en nationell säkerhetsrisk, presidenten, alltså sitt eget partis president, och de tänker rösta på Joe Biden som är, vad ska jag säga, om inte senildement så inte alltid vid alla sina sunda vätskors bruk, då är det väl ganska så illa ställt skulle vi kunna säga. Vidare kan vi titta på den här världens bästa Bolton då, och han är naturligtvis ute och reser big time, säger Erdogan. Alltså i Turkiet. Och Erdogan gör en massa andra saker. Samtidigt då som här med Maria Bartiromo twittrade hon gör. Samtidigt som Michael Flynn blir friad. Så ska vi se att Erdogan, han gör någonting annat. Där fastställs domar i dagarna mot det här kuppförsöket 2016 mot honom. Det var inte så att det var glömt alltså på något vis. Nej, utan det är massor med människor här. Och idag fick du 120 människor sin dom för det här högförräderiet. Och de ska då dömas till livstidsfängelse under särskilt tråkiga och förnedrande former motsvarande. Och den här kuppen då som anstiftades, den anstiftades ju då av CIA. Men det har man inte sagt så mycket om på det sättet. Utan man säger ju då att det är Fethullah Gülen som har gjort det här då. Och Fethullah Gülen, hans extrem islamism, det är ju en sån som finns gott om i Sverige och som har så att säga tillåtits komma in i det svenska politiska systemet. Och där har man ju etablerat någon slags larvetscentrum då nere i Växjö för den här typen av prylar då. Det var för övrigt i Växjö som man hade den här utbildningen för libyska terrorister då, som absolut har varit inblandade i nedskjutningen i Lockerbie och de här grejerna, när den FNs vice generalsekreterare Bernt Johan, eller Bernt, vad heter han, Bernt Karlsson, ja, blev nedskjuten och så vidare och så vidare. Och det här är ju liksom, allting sitter ihop och det är en stor väv helt enkelt, och nu börjar det här och växlas ut. Och Erdogan köpte ju som sagt Turkcell av Telia här för det häromdagen, och det är naturligtvis en del i det här det också. Att då SCB fick 1 miljard i böter. Det är väl kanske
ganska signifikativt. Det säger väl att ja, det var så lite som möjligt för att det inte skulle se dumt ut. Men det är vad amerikanska myndigheter sätter för påföljd i de här frågorna som kommer att fälla avgörandet. Och det kommer de att göra. De har alltså handlat, eller så att säga, gjort de här penningtvättarna i dollarvaluta. Och det är därför den här Security Exchange Committee lägger sig i det här hela tiden. Här. Det är därför de kan döma ut böter till andra länders bolag som håller på med det här. För det är deras valuta som används. Och det kan inte de gå med på, naturligtvis. Även om de i sig är korrumperade, så där går liksom gränsen. Beslutet kom ju alltså igår då, då. Och att man la det så lågt, det är naturligtvis så att man vet att det kommer mera, som man så vackert säger. När Pentagon samtidigt i det här då, då, ovanpå det här, gör ett skifte på i den tekniska ledningen. Och dessutom en general twittrar om det trevliga mötet med John Ratcliffe och det fina samarbete som de har. Och John Ratcliffe är alltså chef för den sån här sammanhållande underrättelsetjänstorganisationen som ska koordinera det här. Som tidigare har koordinerat korruptionen, men nu som kommer koordinera utrensningen av träsket. Och när Pentagon hävdar något sånt, då kan man säga så här, då kan det vara riktigt tjurigt läge i det militärindustriella komplexet. Och när de byter ut den tekniska ledningen samtidigt, då säger det någonting faktiskt. Och då är det inte fest på Arsenalsgatan 8. Så är det inte. Och naturligtvis då, WHO pekar ut Sverige som riskland eller pariastat då, som vi numera kallas också. Och det här är lite komiskt för de här andra länderna. Där det här, så att säga, ja, som inte heller är några bra länder, dåliga länder, enligt WHO. WHO ligger ju lite halvpyngligt till och de tänker inte ta någon strid för Sverige nu, verkar det som i alla fall. Och de vet ju att de kommer bli omorganiserade som precis som hela FN kommer bli. Men de har ju inte lust liksom att sticka ut hakan för ingenting. Men de här gamla länderna då, det är ju då motsvarande då sådana här med Gulnara Karimova och sådana andra fina affärer som Telia och Ericsson och Ellemtel har bedrivit hela tiden. Eller Lundin Mining eller Lundin Oil. Eller någonting annat i Investoranknutet. De är där hela tiden och det är ingen skillnad. Det finns massor med gemensamma nämnare i de här sammanhangen. Det är när det gäller Balkan och där runt så har vi haft en väldigt fin fredsmäklare där då, då och han är dessutom sån här särskild ambassadör för demokrati och ekonomisk utveckling i Ukraina, som också är ett sånt land som inte heller är särskilt bra enligt WHO numera då. Så det är väl inte så där jättekonstigt. Det kokar ihop sig som sagt. Och sen har vi den gamla vanliga frågan då som numera dyker upp varje dag. Det här med slavarna. Men lite komiskt är det allt därför att det är inte just så mycket slavhandel som bedrivs från Sverige då. Man har lyckats dölja det väl då. De som startar svensk slavhandel då, det är alltså den svenska industrialismens fader då, Louis De Geer, och det är Stockholmsbyråkratins pappa då, Axel Oxenstierna då. Tillika då den svenska byråkratin eller den moderna byråkratins fader då. Och ja, vad finns det att säga? De har ju skrivit historien, så det är klart att de inte skrev med det. Men ja, den mörka delen av historien kommer naturligtvis komma upp. Och när då man säger så här att andra länders medier börjar prata om regeringskris i Sverige. Och det kan man ju tänka sig, det är konstigt. För här står det inte så mycket om regeringskris på det sättet. Och det är kanske ingen idé, för det är väl ingen längre som tror att det spelar någon roll. Vilket gäng i det gycklarpacket som ska sitta och bestämma någonting på pappret liksom, som ändå kommer som order från Nationalsgatan 8. Det är ju liksom löjligt. Pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Så mycket fattar till och med en svensk nu. Ja, och om de här jävla pengarna är räntebelastade skulder som skapas i enskilda banker. Ja, då har redan där i hela diskussionen rätt långt borta ifrån gycklarpacket i Rosenbad. Så är det ju. Alltså det svenska horhuset där.
den prostituerade moder Svea inkarnerad. Och de började då sätta upp små, eller små artiklar, det är inga små artiklar, men i alla fall. Och då kan vi ju bara konstatera det att när man sätter upp bilder då med Scandline, Stena Line och TT Line i de här som så att säga, ja, transportörer för flyktingströmmar, då kan man väl säga så här, då vet man vad man håller på med i alla fall. Man förmedlar ut signalvärde med det där. Så enkelt är det bara. Och det är liksom ingenting att diskutera om, det vet man. Helt enkelt. Om man dessutom tar upp Riksbyfånen då när det gäller sånt här, eller politiskt spel då, Mats Knutsson. Ja, då är det ju liksom, Mats Knutsson, han är Anders Lindbergs motsvarighet fast i skjorta och slips. Ja. Anders Lindberg har alltid någon skjorta från 80-talet eller sådär, 70-talet kanske. Så, Knutsson är lite modernare sådär, men ja, vad ska man säga. Och i det här gänget då ingår någon sån här som Anders Ygeman då naturligtvis. Och ja, Anders Ygeman tycker att det är strömkaos, helt enkelt, nu. Det var inte det nyss, men det spelar ju ingen roll, utan nu måste man hitta på anledningar att begränsa naturligtvis i det här. Och fördela om. Och då kanske den svenska befolkningen ska ställa sig frågan så här. Vad egentligen är det för någonting som Stockholm bidrar med som gynnar resten av landet? Vad är det för någonting egentligen? Hur mycket sämre skulle det bli? Ja, om man behöll strömmen skulle man inte behöva betala någonting alls för den. Uppe i Norrland till exempel. Och ja. Eftersom pengarna, man får ändå inte pengarna från strömmen. Så det spelar väl ingen roll liksom. Men vad är det man får från, vad är nettonyttan av Stockholm egentligen? Det är ju så. Och här någonstans måste folk börja fundera nu. Varför, för Stockholm har nämligen inga sådana här nätproblem. Det enda stället då som inte har det. Det är ju konstigt. Men alla andra ska begränsas. Men inte Stockholm. Det är konstigt. Ja. Och Donald Trump, han får nya idéer här. Och han har väl kommit på då att en polmag i genusvetenskap. Den kanske inte heller tillför så mycket till samhället. Egentligen. Och det innebär det att nu har han, så att säga, ja, ställt ut en exekutivorder då som säger att federala myndigheter ska alltså anställa efter skicklighet och inte efter akademiska eller, ja, så att säga, skolbetyg överhuvudtaget. Det har gått så långt. Då kan man säga så här att i det världsledande landet där man har mest doktorer i persiska katters mellanfotsben eller sådana där grejer. Ja, där finns det väl utrymme för en del förbättringar då kan jag tänka. För man kan säga den produktiva nyttan med att vara filosofiedoktor i genusvetenskap. Ja, det är kort sagt vad det är. När Ygeman tycker att det ska bli sån här kollaps då och människor börjar fatta det här att det här är ju ett spel det också. Och det gör man med flit. Då kommer det inte bli lättare att vara svensk politiker och det kommer inte bli något lättare alls i det som kommer. Och man vet ju från politisk sida, eller man börjar veta i en växande omfattning att det här kommer att spåra ur och den här rådande ordningen med Investor som, ja vad ska vi säga, styrenhet på allting, den kommer att haverera. Men Investor ger sig naturligtvis inte så lätt och därför lanserar man nu en tjusig serie i Svenska Dagbladet om Gardells miljarder. Om vi nu säger så här att det finns inget utrikesdepartement i hela världen som klarar sig utan en underrättelsetjänst, ingen underrättelsetjänst i hela världen som klarar sig utan en telekominfrastruktur och den som kontrollerar telekominfrastrukturen kontrollerar därmed de här utrikesdepartementen. Ja, då vet vi vem det är då.
som gör det, och det är då den, i det här fallet då en, någon som har ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse, alltså Ericsson. Ja, och då kan man ju tänka sig så här. Det innebär att Ericsson bedöms ha alltså förmågan att avlyssna massa saker. Till exempel. Ja, om det nu är så då, att de kan avlyssna en massa saker. Det är ingen risk att de skulle kunna avlyssna en sån som Christer Gardell. Jo, det är en liten risk att det är så. Man kan säga så här, att hur troligt det är att Christer Gardell skulle kunna göra en enda affär på något enda sätt. Utan att hela tiden Investor visste om det innan affären var så att säga, hade landat på, alltså man en köp och säljorder då på aktier och sånt där. Ja, hur stor är chansen? Den är noll, såklart. Det skulle i så fall stå för att Investors moral, affärsmässiga moral och etik, skulle göra gällande att man håller inte på med sådana saker. Det skulle vara det argumentet som i sådana fall säger att nej, de håller inte på med det alltså. Mm. Ja, men som svensk nu och medveten om att det finns en bok som heter The Art of Cloaking, alltså. Ja, bulvankonstens former alltså. Det gör liksom gällande att nej, nu får det vara nog. Nu måste folk faktiskt ta sig samman lite. Och då börjar folk då, det kommer ju in en massa sådana här människor som vill ha sagt en massa saker om att det är ju inte det, utan det är ju Rothschild och det är Soros. Men det gäller samma sak för Rothschild och Soros. De kan inte skicka någonting någonstans utan att, det här är alltså entiteter som kan spana på amerikanska presidenter när de pratar med sina ukrainska motsvarigheter. Någonstans kommer de läckta transkriptionerna ifrån, punkt slut. Det är inte mer än så. Någon lyssnar ju. Någon lyssnade på Angela Merkel och så vidare. Det är någon som lyssnar. Om det är samma gäng som sitter där, som dessutom skulle kunna släppa den ekonomiska makten hemma. Ja, men tjena. Det verkar ju jättebra. Det verkar trovärdigt. Absolut. Och det kommer alltså en större spelväxling. Och alla de här sakerna som vi pratar om här nu idag, de ligger ju liksom nu samtidigt. Så, uppradade så här. Långt. Ja, och Turkiet dömer alltså nu 121 personer. Det är livstidsfängelse. Och inte bara livstidsfängelse, utan under synnerligen trista och bistra förhållanden. Då, för att förstärka att det här var inte så bra. Mm. Och svenska politiker, vad säger de egentligen om allt det här? Och om det nu är så att det är en kris på gång, politisk kris i Sverige, men när man skriver det i utländska medier, borde inte svenska politiker vara medvetna om det? Kan man ju tycka annars. Det verkar jättekonstigt. Och, men det går som sagt inte att säga som det är ens i så mått och längre. Det är katastrofalt dåligt alltihopa. Och vi blir till åtlöje. Vi är så att säga landet paria. På, till och med på våra egna medier nu. Men vi är tvungna att ta till det så. Det finns liksom inget kvar att säga i den delen. Och det är varmt. Och vi är faktiskt tacksamma för att det går ännu bättre med de här klippen. Och ni är jätteduktiga på att dela. Och jag tycker ni ska lägga ner ännu lite mer energi på det. Så får vi det här ännu lite snabbare. Och som sagt, stöd oss gärna på Swish och Patreon. Följ karlnorberg.se, Palantir-bloggen alltså. Och se till att vänner och bekanta prenumererar på YouTube-kanalen, så får vi upp spridningshastigheten ännu mer. Och det märks på kommentatorsfälterna här och var att det kommer mycket förargade och bittra människor så, som kanske tycker att status quo är ganska bra. Vi har det bra som vi har och vi ska inte ändra på någonting. Vi har ju haft det så här i några hundra år. Och nej, det går inte i alla fall. Alltså, det är mekaniken som gör det här. Alltså, det går inte. Pengarna pajar. Så, det är överskuldsatt alltså. Kostnaden för själva pengarnas existens är för stor.
Det går inte mer. Hur gärna man än vill. Nej, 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 nej. Kommer inte att fungera. Hur vad man än gör alltså. Och ja, vi får väl hoppas att ni alla får en trevlig helg. Och så kör vi igen om det händer något. Eller annars blir det väl onsdagsmys. Men jag tror faktiskt det kommer hända något. Jag känner på mig det. Jag tror det är måndag eller tisdag ganska hett. Hett stalltips. Det blir kort mys då. Okej. Okay. Hej.